Det är ganska många som frågar mig och Jonas om vi kan lösa ut eller läsa ut PIN-koder. Mm. Jag ska göra ett försök på det. Vad jag kommer göra nu, Kim, är att jag kommer att försöka läsa din PIN-kod via din axel och din armbåge. Jag backar ett par steg och så vill jag att du tänker dig nu att du står vid en bankomat. Mm. Okej. Okay. Du stoppar in kortet. Mm. Är det ett Visa-kort eller ett Mastercard? Mastercard. Mastercard. Bra. Tänk dig nu att du ser den här nummerplåten framför dig. Mm. Där du ska slå in siffrorna. Och så vill jag att du lägger upp handen på den. Börja slå helt slumpmässigt valda siffror. Du kan till och med dölja dem med andra handen om du vill det. Mm. Och så någonstans i det här nu så vill jag att du slår din PIN-kod. Och så fortsätter du så slå slumpmässiga siffror. Mm. Mm. Är du klar? Jag är klar. Kim? Ja. Om jag nu kunde läsa din PIN-kod på det här viset. Mm. Ska du inte få säga den. Då skulle jag kunna... Du skulle kunna tömma ditt konto. Du skulle kunna tömma mitt konto. Mm. Men bara om din kod är 8067. What the? Var det det? Ska jag säga det? Då vet ju alla om det, men ja, det är det. Det är ett sjukt. Nej, men... Det här är ju creep. Hur går det till? Ja. 23:44. Mm-hmm. Jag orkar inte. Du tror att du inte är så rik. Jag gör ju inga pengar på ditt konto. Absolut. Någon kvinnor. Men alltså. Jag måste byta PIN-kod. Vad märkligt. Ja. Jag blir alldeles varm. Mm. Fast man vet ju inte vilken bank. Nej, men det räcker ju med att gå till en bankomat. Ja, exakt. Mm. Ja, ja. Men då måste jag ha mitt kort. Nu kan ju du min kod. Fan, hon ska verkligen byta. Alltså, om du står bakom mig och jag slår en kod. Nej, det syns inte någonting. Titta på min armbåge. Hur ska du någonsin kunna komma ihåg en kod till?